på familjens gård utanför Kumla. På isen har han dock gjort kometkarriär som Färjestads ångvält och fått kultstatus i Löfbergs lila arena. När man känner att man får på de andra och de andra viker ner sig lite, då trivs man som bäst. Vad hade du för mål inför säsongen när du började i Bofors? Nej, då var att ta Bofors och få spela i kvalserien. Det var väl det stora målet med Bofors då. Hade du kunnat drömma om en SM-final? Nej, det hade man inga tankar på då. Det hade man inte. När säsongen är slut ska 26-årige Kåberg ägna sig åt sina motorcyklar. Nu har han dock bara en sak i huvudet. En oviss SM-final mot HV71. Det är svårt. Det kan lika bli 4-0 till något lag eller 4-3. Så... Är det så tajt? Ja, det tror jag. Många sadden kommer att få avgörat. Vem är favorit? Det får väl HV vara. De gjorde en stark avslutning på serien och slog ut Frölunda i semifinalen. Så får man hålla dem som lite favoriter då. Är det 55 kilo eller? Ja, väger nog mer. Väger nog 65. Han visar oss några favoriter på gården och ser likheter med vissa motståndare i HV. Som den elegante hingsten. Elegant får väl vara Davidsson i så fall. Och så de hemska två. Rysk och Varsärka tror jag de heter. Kanske får vara stor eller kanske får vara Husko. Den tycker jag är väl enklast då. Lite nötig, det är väl jämtin. Den rör sig ganska mycket och spelar med ganska mycket tur, så jag tror isare. Nej, men det är så svårt att säga. Alltså, det går så snabbt där ute så det är inte många gånger man hinner att sikta. Alltså, mycket trafik framför mål och bra skott. Tur! Ja, hans spel bygger väl ganska mycket på att han har det här lilla flytet, för han är ganska rörlig och han gör konstiga räddningar ibland, så det har han lite ostämmig spel, då kan det gå in många. Jag misstänker att det kommer att vara högt som gäller, men man får försöka ta de luckor han ger. Jag tror inte det spelar någon roll. Huvudsaken är att vi står i vägen för honom så han inte ser. Som innehåller en back som forward. Det är Martin Lindman som spelat back större delen av slutspelet, och så är returen ut till Bäcker. Per Bäcker, som inte är någon målskytt längre. Han har åtminstone varit det under fjolårssäsongen. Inte en enda poäng än för Bäcker i slutspelet, men här var det nära. Ja, som du sa, Per Bäcker har haft lite tufft. Egentligen hela året har varit lite upp och ner för honom. Det är Lindman som vi ser där. Nu tror jag den här situationen som kommer här, så någon tog egentligen pucken lite grann innan där. Jag fick inte riktigt rent läge. Per Bäcker får lite på get backen, men inget riktigt försök kan man säga. Bäcker tekar igen mot Mattias Remstam som är en bra tekare och som är tillbaka i HV-laget efter att ha problem med Max Bergsson via Liv. Och sen i kortplanket studsar ut till Anders Husko. Husko till Davidsson. Första räddningen från Sinuhe Wallinheim. Explosiv start. Högt tempo från båda lagen. Hellqvist. Radekammer. Davidsson åker på en jättepropp av Friskusen Kåberg. Hey brother, there's an tre mot en läge. Gustafsson skjuter utanför. Tre mot en läge för HV71 och Gustafsson valde det sämsta alternativet. Så håller Artursson på att sparka pucken i eget mål. Det är platsbyten i Sarghörnet. Tuff tackling i ryggen på Husko som åker ner, och det är Holmberg som kommer att åka för en boarding eller tackling i ryggen. Får se vad här Andersson kommer fram till. Boarding tror jag. Ja. The water sweet but blood is thicker. Oh, if the sky comes falling down for you. Elegant av Radekammer. Jajamensan. Hammer skjuter faktiskt från mittzonen. Och här släpper han returliv. Och pucken tar i stolpen. Dieter Kalt som dunkar till på returen. Det var ju direkt svagt av Liv att tappa en sån enkel puck från så långt håll. Och Dieter Kalt var hög direkt där. Dunkar in den i stolpen. Så där är det Liv tur. Ja, vi ser skottet är ju men nästan från rödlinjen. Det får han absolut inte tappa. Dieter Kalt sliter sig loss och tvekar inte, utan ja, lite grann utsidan på stolpen, och Stefan Liv har ju fortfarande svårt att få riktigt kläm på den där pucken. Sen ligger nästan
Ja, under benskyddet till det. Hey brother, do you still believe in one another? Hey sister, do you still believe in love? Skott Pressberg, nej det blir skott fint och skott i andra läge och tappar han den igen. Ja, den här gången är han snabbare på returen. Och så är väl... Det är väl brottningsmatchen i full gång där nere. Det är lite knepiga puckar han får i Stefan. Per Gustafsson som la ut pucken. Oj, oj, oj. In framför mål. Räddning liv, bra gjort. Ja. Skröder finns framför mål. Salset stätter där och han stöter pucken mot Olausson som blir jagad av Marcel Jenny. What if I'm far from home? Oh brother, I will hear you call. Erik Gustafsson. Tuff tackling på Jeffrin av Frögren och Jeffrin blir liggande. Aj då. Han slocknade direkt. Med det Färjestad genom Hammer ändå inte ut i zonen. Där är Gustafsson. Per Gustafsson fintar skott. Kliver runt med pondus. Spelar snett bakåt. Eklund skjuter. Räddning Wallinheimo. Målvakterna är utmärkta. Liv darrade i första. Spelat säkert i andra. Wallinheimo bra hela matchen tycker jag. Stopp i mittzonen. Salstedt. Wallinheimo. Får inte pucken i zonen. Här är Skröder. En mål! Salstedt Skröder, firma Salstedt Skröder, 7.49, 1-0 HV. Nordström, framåt är det bra. Här då! Jörgen Jönsson skjuter, den bästa poängplockaren i Färjestad. Men Liv är med. Klubban gick av för Wallinheimo. Jag har aldrig sett något liknande. Anders Husko har flytet, har turen, gör sitt 8:e mål i detta slutspel och Wallinheimo är förtvivlad. Anders här. Bra lag ska ha tur, brukar man säga. Men det där var väl kanske att ta i. Törnberg tappar pucken. Bra försvarsspel också av Janne Grönvall. Farligt spel framför mål och så räddar Liv. När Nordström kommer som en raket ifrån avbytarbåset. Får pucken på bladet, men Liv står i vägen. Den unge HV-målvakten. Just det här, Stefan Liv kliver upp då när det verkligen behövs. Så gjorde vi på ett... Ny chans för Färjestad. Pressberg. Och sen är det Jönsson. Nu hamnar HV-spelarna längre och längre ner mot Stefan Liv. Spelet är avblåst. Liv har pucken.
Det var en bra Färjestad-sekvens där alltså Nordström kom in från avbytarbåset. Marcel Jenny, gott av Holmberg! En gratis chans för Färjestad och Per Holmberg. Men det blev ingen fart på det skottet, Per. Slarv av Per Gustafsson och killarna i HV, eller i HV-försvaret som släpper ett sånt läge. Men det är också så att Jenny, han jobbar ju stenhårt hela tiden. Ja, men bra Per Holmberg och Sechan. Jönsson vinner tekningen för tredje gången i rad. Där får pucken tillbaka av Bradek Hammer. Jönsson till Hammer. Hammer till Jönsson. Och så direkt skott. Det är Hammer. Och så pucken ner mot Liv och han ligger ner. Och så är det fasthållning av Jönsson. Det blir ingen utvisning. Publiken är galen. Men Andersson friar. Punkttryck nu ifrån Färjestad. Jönsson tappar pucken, hakar fast i Per Gustafsson. Gustafsson i runden. Först på den ska Pelle Pressberg vara, det är han också. Och det blir en kontring och det kommer att bli 3-0 genom Per-Åge Skröder. Det blir det också. Liv höll nollan och ja, vi gjorde ingen mål. Nej, vi gjorde över 71, tre stycken. Vad tycker du om andra målet som du släpper in? Vad var det som hände egentligen med klubban? Ja, gick sönder, så det är allt. Har du varit med om det där förut någon gång i din karriär? Ja, det händer ibland. Vad är orsaken till att det händer? Sviktade du för mycket mot isen eller fanns det en spricka i den? Nej, det var ingenting. Jävla Bauer. Okej. Okay. Tack ska du ha. Sinomi Valinheimo. Jävla Bauer.